ödmjuk, generös, jordnära och fräck bluessångerska med rytmen i varje hårstrå. Hon är helt enkelt Linköpings gåva till den svenska popscenen. Louise Hofsten. Och i det här entimmesporträttet så får vi även träffa hennes far och hennes bror. Och alltihopa är förstås varvat med det bästa som Louise har gjort för tv. Innan vi sätter igång så ska jag också säga att den 1 april då visar vi en konsert med Louise som togs upp på Långholmen i somras. Varsågoda, Louise Hofsten. Musik är någonting som är väldigt erotiskt. Jag menar, en del saker tilltalar bara fötterna, liksom dansen. En del kanske är mer för huvudet än för hjärtat och en del för... Mamma och Louise var på Tinnebäcksbadet och solade. Och det var en varm solig dag, det var massor med folk. Och de låg och solade topless på Apberget då, som det kallas. Och då så plötsligt så kommer det fram en kille och kysser Louise på bröstet. Och hon reser sig upp väldigt hastigt och hon är väldigt förvånad. Och han säger då till henne att jag slog av med mina kompisar. Det här är alltså för flera år sedan. Och Susanne, Louise är helt mållös, men sen så hon försvinner, hon går över gatan. Vi bor ju precis på andra sidan gatan från Tinnebäcksbadet. Och plockar fram en stor bunke som hon fyller med filmjölk och gräddfil och vinäger och ättika och kryddor och allt. Ja, allt hon kan hitta i princip. Så knallar hon över till Tinnebäcksbadet med den där. Och liksom spanar in var den här killen som har kysst henne på bröstet sitter. Och sen så smyger hon upp bakom honom. Plockar av någon huvudbonad som han har på sig. Och liksom välter den här bunken över honom. Och sa då att liksom, jag slår av med morsan. Men det tycker jag, det säger en hel del om Louise. Hur mycket fåfänga fanns med i ditt val, yrkesval? Jag tänker inte så. Jag är inte med. Jag menar, det finns säkert de som väljer den här branschen eller det här yrket för att få synas i veckotidningar och fotograferingar och partajer och känna att de är någon.
Men jag har min kärlek för musik och den har funnits med redan från början. Så att det är därför jag har valt det. Fåfänga, jag har inte funderat. Fåfänga väl alla människor mer eller mindre. Men därför har jag piffat till håret idag. Ja, hon är jävligt, hon är skärpt, hon är ödmjuk, generös, väldigt generös. Och har humor. En väldigt lojal person. Men hon har självförtroende och ett jävla humör också alltså ibland. Du är så här stor. Så, nej, jag vill i alla fall ja. Så stor. Och så kommer du och så träffar du musikanter som du säger själv har varit dina förebilder. Ja. Och ändå bestämmer du hur du vill göra. Det finns ett grundmod och en grundkaxighet i det. Jo, samtidigt så måste man ju ha respekt för människor man jobbar med och vara lyhörd för vad andra har att frambringa. Vad är det där du menar, eller? Du menar att jag är lika bestämd att köra över människor? Ja, eller? Vad är du? Är du en ragata? Nej, jag tycker inte om att köra över människor. Det gör jag inte alls. Utan musik är någonting man gör tillsammans. Även om jag säger vad jag tycker så måste jag ändå ha en öppenhet och en lyhördhet för vad som händer runt omkring, för annars kan det inte bli bra. Jag tror inte det. Det låter ju väldigt präktigt och så. Är det så? Blir osans med folk? Fråga Janne. Hur är det att jobba med? Va? Hur är det att jobba med? Hård. Orättvis. Ovänlig, obestämd. Det är lugnt. Ja, det är lugnt. Gustav har det kross, stabil, han vet vad han vill ha. Yeah, yeah. Han kan se jag på middag till och bara någon. Idioter. Dårar. Ja, det är väl olika. Jag tror att musiker, de måste vara lite galna. Trumslagare är oftast de här clownerna, galna. Jag vet inte om det har något med koordination och vänster och höger hjärnhalva eller något. Jag hade någon sån teori att det var något som blev fel där. Med skarsen på något vis. Jag tror att det är en form av frihetsälskande människor. Jag tror att musiker har en slags öppenhet för väldigt mycket. Jag inbillar mig det i alla fall. Det är ytterst få musiker som har körkort och har gjort militärtjänstgöring.
Ibland när jag liksom har kört fast då, till exempel när jag är på skolan, så kunde då sa min professor till mig att tänk som det vore musik, tänk i de termerna, tänk liksom pauser, tänk ja, dissonans och så vidare när du målar, va? Inte som illustration, men bara liksom som en slags arbetsmetod. Jag tänker nu säga några namn på folk som är förknippade på musik på något sätt. Med musik. Och så, om du bara säger vilken kort association du får. Kan du spela lite coolare bara? Lite lugnare. Ja, visst. Lite ballad. Ja, visst. Tack. Bara för att säga ballad så är det första namnet Johnny Winter. Så har jag väl det minnet av att jag lyfte ner till Roskilde-festivalen när jag hörde att han skulle åka dit, var där och spela. Och jag och en vän, vi pressade oss längst fram på Roskilde-festivalen. Vi hade tusentals människor som påtryckningar bakom oss. Jag höll på att bli halvt ihjälklämd när denna lilla taniga man med tatuerade armar kommer ut på scen och bara lirar, och det är jättehäftigt. Och så är det någon idiot som slänger något på honom. We give you music and you throw things at us. Great. We're trying to give you music. You throw things. Great. Good night. Han avbröt, gick av. Ja, det är helt rätt. Jag förstår honom. Han sa väl något sånt att varför ska jag sjunga och spela för när vi kastar saker på mig? Så att jag förstår honom. Lite fint då. Jag älskar lite fint. Det är en samling mycket bra musiker. Jag tycker det finns en kemi som är väldigt intressant i bandet. Det är en blandning av många musikstilar. Det är blandningar rock, country, funk, soul, blues. Och de har format det till en väldigt egen stil. Det svänger något grymt. Jag tycker om deras texter. Det är oftast mycket glimten i ögat. Mycket humor i det. Men ändå med en tanke i det. Och det gillar jag. Ella, Fitzgerald. Ella Fitzgerald är en förträffligt duktig jazzsångerska. Otroligt att hon har kunnat hålla på så otroligt länge. Claes Yngström. Ja, vad jag har att säga om Claes Yngström kortfattat är att han är... ja, bland de bästa gitarrister jag arbetat med. Ja, vi sätter punkt där, tror jag. Kjell Lönnå. Kjell Lönnå? Han var... ja. Det finns en hel del att säga om honom också. Jag har ju bara varit med i ett program där han har varit programledare i, men... ja, han är väl trevlig. Tina Turner. Tina Turner. Vi gillar väl korta klänningar båda två. Och så var det väl Frissen som hade en viss likhet också. Fast inte nu mer. Yeah.
Sveriges Dolly Parton? Jo, nej, ja, just det. Ja, men det är en annan story. Jag blir kallad för Sveriges Dolly Parton också. Men i alla fall så... Vad var vi? Vad? Det är inte... Dolly Parton. I like the free, fresh wind in my hair. Life without care. I'm broke, it's dark in California, it's cold and it's damp. That's why ladies are tramping. Det är alltid väldigt speciellt att spela med min pappa. Det är något väldigt speciellt. Ibland är det hej och hå, men ofta så är det en människa som jag lyckas få de här lite magiska ögonblicken med. Det är inte många sådana människor man träffar eller spelar med under sin livstid. Det har hänt att min pappa bara gråter ibland när jag har spelat. När det händer sådana här väldigt, väldigt speciella ögonblick. Då. Och det är obeskrivligt, det är fantastiskt. Man växte upp på 30-talet och det, och även 40-talet, att vara musiker var inte någonting direkt, ja, det var inte någonting att höra för, varken, ja, varken ekonomiskt eller för övrigt socialt. Definiera ordet musik, det är ett spel med känslor. Därför är det så svårt ibland att förstår det nya, när man bara använder sig av syntar och maskiner, då är det ju inte känslan med, va? Ja, det är mycket hjärta. Det är väldigt mycket hjärta. Han lever aldrig upp så mycket som när han spelar. Han blir som en sol när han sitter och spelar. Man ser hela kroppen, hela ansiktet. Han älskar att sitta där och lira piano eller tuta trumpet. Han säger själv att han är väl musiker med affärer som hobby. Han har alltid haft den här glöden för musik. Det tror jag är en av de viktigaste saker jag har fått lära mig hemifrån när det gäller musik. Det är att få uppleva och känna glädje i det man gör. I glädje själva musiken. För det har min far. Han är 67 år idag. Och han har mer glädje i det han gör, mer än någonsin. Och det hoppas jag också att jag kan bära med mig resten av livet. When the band, begins to play, begins to play. When the band begins to Att folk när de går till en konsert så förväntar de sig plötsligt att det ska vara som en jättefräck rockvideo, va? Och så är det ju inte, verkligheten fungerar ju inte riktigt så. Därför gillar jag just det här tvärtom, ta ner ordentligt på jorden och kunna göra, presentera någonting bra med små medel. Nummer 42, led 42, led, ja, så är det. Jag fick sjunga i någon samma högtalaranläggning som de ropade ut pizzorna i, så att det var så här väldigt enerverande. Men vi klarade oss igenom det också. Hur var det när ni lirade i Köpenhamn på gatorna? Lät det bra eller? Kanonbra. Mycket bättre än nu i alla fall. Det har gått så många år nu så kanske man kommer ihåg det. Vad sa folk? Kunde man märka redan då att Louise var bättre än normala gatusingers? Ja, det vet jag inte. Nej, ovars. Men man märkte, vi fick ju en, liksom, det kom ju folk att titta på oss. Det märktes ju. Hon hade ju en jäkla pipa. Så. Det var ju händer de skulle titta på. Vi stod ju liksom och kompa henne. Hur gamla var ni?
Louise var väl 18-19 år, någonting sånt där. Vi var väl en 24-25 redan då. Jag menar, det var liksom, det var liksom garv och liksom skratt, hobby. Det var ingen som liksom tog det sådär på allvar. Vi hörde ju att Louise hade en pipa liksom, va. Det var ju liksom det som vi, men det var ju ingen som tänkte att det skulle kunna bli något mer än det liksom. Men det var ju, men det liksom, det var ju Louise, du gjorde väl det? Du var väl målmedveten? Ja, så ja. Jo, jag var du var jävligt målmedveten. Men jag var ingen som gick och tänkte att hon kommer att bli en stjärna liksom. Mm. Så tänkte vi inte. Inte då i alla fall. Nej. Baby, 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 get it on. Det är vissa saker som jag avskyr med det här yrket. Det är det, absolut. Men det är väl någonting man måste leva med. Allt har för- och nackdelar. Vilka saker pratar du om? Till exempel när jag bodde i Linköping så känner man sig väldigt mycket om... Eller jag bor ju i Linköping delvis fortfarande. Så känner man sig lite av en byfåne på något sätt. Va? När man går ut på stan, men man ska gå där och man är liksom okammad och man omålad och... Man är inte alls på humör, man har en huvudvärk och man har bråkat med snubben eller något, så ska man gå ut och, liksom och handla två lite mjölk. Och så kommer liksom 20 människor fram och ska diskutera saker och prata och peka och kolla, där går hon liksom. Det känns lite, uff. Gillar du efterfestlivet, pilsner i lårslivet? Pilsner i lårslivet? Är det klart, på ett sätt så jag gillar att turnera. Det älskar jag. Det är tufft, det är långa resor. Men jag känner inte att det är ett krav att nu är jobbet slut, nu är gigget slut, nu måste jag sätta mig ner och häva i mig 10 pilsner liksom, för att det är ingen sån grej, utan det är roligt och härligt att vara med människor, man trivs med musiker, man sitter och pratar och snackar och sådär va. Binda på natten? Ja, det är väl okej. Men på dagen är OB Flör säkrare. Vakna tjejer använder OB Flör. Kom med och njut tillsammans med oss av de största klassiska kärlekssångerna, The Greatest Love. Den fina samlingen romantiska topplåtar med The Thompson Twins, Eurythmics, Aretha Franklin och Elton John och Al Green. Den här utsökta samlingen lockar fram många speciella minnen med de mest omtyckta kärlekssångerna som någonsin gjorts. Med Nilsson och Leo Sayer. 64 oförglömliga låtar The Greatest Love kan du köpa på 4 LP, 4 kassetter eller 4 CD. Mer än 4 timmar klassiska kärlekssånger med Dionne Warwick, Billy Ocean och Air Supply.
Har du varit kär och förälskad? Återupplev en speciell händelse i ditt liv eller känn tillsammans med en vän för trollningen i The Greatest Love, George Benson, Buddy Holly och Spandau Ballet. Ring nu och beställ The Greatest Love. 0586 486 00. Är det upptaget så försök igen. Vi har öppet dygnet runt. Så har det fötts en ny lista i Sverige. Sverige topp 20. Mitt namn är Jesse Wallin och jag kommer presentera den här listan för dig varannan söndag här i TV4. Sverige topp 20 är väldigt enkelt. Det är de 20 populäraste låtarna i Sverige just nu. Dina favoriter. Utländskt som svenskt. Titta då. Sverige topp 20. Du glömmer väl inte bort mig? It's a heartbreaking situation. I can almost feel the pain. When my love starts to crumble, but a young girl under a strain. That's what I get for falling in love, trying to push and shove my way through. That's what I get for falling in love, for falling in love with you. Came a little too strong. Thought too much and too long about it. But my heart keeps breaking each and every day. What can I say? What can I do? That's what I. Du ser, om man ser Tina Turner som en drink, hur många centiliter är musik och hur många centiliter är sex i Tina Turner-drinken? Det där går inte att skilja på det. Musik är någonting som är väldigt erotiskt. Det går aldrig att frångå. Musik tilltalar det där, det här. Det är flera saker det tilltalar, så att det går aldrig att skilja eller dela upp dem. När du står på scen, känner du dig sexy? Om jag känner sexy då? Mm. När jag står på scen? Ja, det är ju ingenting jag medvetet spelar på. Men det är klart om det är läge, om Janne spelar ett fräckt solo liksom. Det är klart att man... det är klart man blir tänd på det alltså. Det tilltalar ju hela kroppen. Både inuti och utanpå. Det känns ju väldigt bra. Alltså. Vilket är världens kåtaste gitarrsolo? Världens kåtaste gitarrsolo. Jag har aldrig funderat på det. Faktiskt. Va? Chuck Berry. Ja. Jimi Hendrix, det han gör.
Det tycker jag är mycket sex. Och mycket av det här också för den delen. Din berömdhet, eller vad man ska kalla det, står inte i proportion till antal hittar. Jag har aldrig varit ute efter hits. Jag har aldrig gått, valt lättaste vägen, om man säger. Jag har aldrig strävat efter, jag menar, för en del människor är målet nått när de ligger etta på Svensktoppen eller Trackslistan. Det är inte målet för mig. Det är obetydligt för mig personligen, alltså. Sen så finns det ju alltid en ekonomisk verklighet i vad du än gör, va? Du måste ändå sälja ett visst antal plattor för att få göra nästa platta. Men tack vare att mitt skivbolag och jag är överens om att vi ska jobba långsiktigt, så menar vi att vi tar igen det där sen i alla fall. Hur mycket brukar hon sälja? Ja, den här är väl inte, det är inga jättebra grejer, men det är väl någonstans på, det ligger mellan 30 nu, den här sista plattan, 30 000. Ja, det är väl bra. Ja, det är bra efter svenska förhållanden. Jag ser spela in plattor som bara ett medel att få stå på scen. Stå på scen för mig är det ultimata. Det tycker jag är, där är lite av målet. När jag har gjort plattan och allting och äntligen får ge det ut och spela. Det är målet för mig. Take my friends out for money for time. Drinking high price liquor. Champagne. När någon ställer ska sjunga jazz plötsligt, va, då blir det liksom den här gesten. Då tror man att de måste stå så här till exempel, va, och att de ska ha något litet extra vibrato på låten. Jag tänker inte så. En bra låt är en bra låt för mig, oavsett om jag sjunger rock eller jazz. Jag sjunger på mitt sätt, va. Så jag försöker inte lägga till någon maner eller på något sätt. Det är möjligt att jag har en liten snyggare klänning om jag sjunger jazz. Men det är enda skillnaden, sen gör jag det på mitt sätt. When I began to fall so low, I didn't have a friend and no place to go. If I ever get my hands on a dollar again, I'm gonna hold on to it till the eagle grins on. Nobody knows.
strange without the doubter. Nobody knows you when you're down and out. Oh, nobody knows you when you're down and out. Oh, nobody, nobody knows you when you're down and out. Varför åkte till Libanon? Varför? Först att Arne Domnérus ringde till mig och frågade om jag ville spela med honom. Och han är ju en jazzlegend i Sverige. Så jag tänkte att självklart vill jag ta den här chansen och få spela med Arne Domnérus. Och sen så berättade han då att jag frågade honom var är gigget någonstans. Ja, det är Libanon, sa han då. Bara grejen att ha uniform. Personligen hatar jag uniformen. Så att innan vi åkte dit så tänkte jag att man får piffa till sig så gott det går. Med de här gröna trista kläderna och greja med den här lilla FN-mössan och fixa lite örhängen och tingeltangel. Och jag tror vi ser ut som 10 champinjoner när vi anlände. Jag hade väntat med liksom 100-tal sådana här machosnubbar som liksom stod och satt och skrek såna här runda ord medan man sjöng och spelade. Va? För att så brukar det vara i folkparken när man är ute och giggar. Men sanningen är den att man upplevde en väldig värme. Killarna hade liksom riskerat livet av sig för att gå ut och plocka blommor i Libanons backar. För han skulle kunna överlämna blommor eftersom han hade spelat och sjungit. Det går ett tåg mot en front. Mot en blek horisont med en längtan som aldrig dör. En gång när det åter ljusnar väntar du någonstans på mig. Allt det onda vi brönt, det är borta. Vår värld har förändrat sig. En gång när det åter ljusnar väntar du någonstans på mig. Och då tänker jag på dina ögon blå, blå som förgäves. Vilken är den roligaste konserten du har gjort? Det är många konserter som är roliga. Det är alltid väldigt speciellt att få spela med min pappa. Visst är det så att du dras till det vansinniga eller udda? Jag gillar det. Jag gillar utmaningar. Jag tycker om, jag vill tänka själv. Jag vill inte gå följa vanliga mönster och vägar som folk säger åt mig. Okej, ska du bli popstjärna? Okej, då gör vi så här. Här har du handboken. Varsågod och läs den. Gå hem, studera MTV och så pluggar det. Och så gör vi så. Utan jag vill tänka själv liksom. Vem är jag? Vad gör jag? Vad vill jag göra? Hur kan jag göra detta? Varför kan man inte göra på det sättet? Hör du?
väldigt stor grej när jag fick erbjudan om att få åka dit. Varför var det så stor grej? Det var stort därför att jag fick möjlighet att spela med människor som jobbat med många av mina förebilder och finns med på mycket plattor som jag har lyssnat på. Och Memphis är på något sätt, det är lite av bluesens, soulens mecka. Så att det var speciellt att få åka dit. Och människorna jag jobbar med var väldigt ödmjuka, varmhjärtade. De är liksom, det är musiker. Och vi kände att vi tänkte och kände likadant. Så att det kändes väldigt naturligt och väldigt bekvämt att jobba med. När jag kom och skulle göra sångpålägg där. Och jag kom och skulle göra Warm and Tender Love. Och jag började, let me wrap you in my arms. Så way up. Och Jerry tog slut där innan. Han säger att det här är en melodi i den här låten. Kan du sjunga melodin, sa han till mig. Försök att få de som lyssnar på det att tro och lyssna på den här melodin. Du behöver inte waila och greja och visa hela ditt register. Även om du har ett högt register så behöver du inte visa det. Det är inte det som är det viktiga. Tillfällen i ditt liv så får du välja en musik. En låt eller en musiksort eller något sånt där. Till exempel, vi säger så här, du dör. Då. På din begravning så får du säga någon musik du vill ska spegla den stämningen. Vad blir det då? När jag dör, jag personligen ser inte död som något tråkigt. Utan jag ser det som, ja, det är inget som skrämmer mig faktiskt. Så jag skulle nog vilja ha en glad begravning. Jag skulle vilja ha en begravning som de har i New Orleans. De brukar spela, jag tror att de spelar en sorgemarsch dit då. Men sen efter man är nere i jorden så är det världens tryck och drag. Och sånt jazz blues-vräk skulle jag vilja ha då. Det skulle vara härligt. När du gifter dig då? Giftermål den dagen jag gifter mig. Så tycker jag det är ett väldigt högtidligt tillfälle. Jag hoppas att det är en gång i livet. Man ger varandra ett löfte som betyder väldigt mycket. Då vill jag ha stämningsfull musik, vacker musik, gärna romantisk musik. Typ i bilen. Du vet, det är hans fel och du ska just samla kraft för att gå ut och säga det, din jävla. Finns det någon musik då? Ja, då skulle jag antingen vilja höra speed metal eller också skulle jag höra... Något riktigt vräkigt. Kanske Led Zeppelin förresten. Det är bra. Det är sånt. Punkt där, tror jag.